Hej, hej och välkomna till FIF. Och i där person 3 av jag som är den minsta gamer. Välkomna ska ni vara mina gamers till det här spelet. Hoppas att ni tycker om det. Som ni minns att jag slutar här. Jag är typ någonstans. Ja, varför stannar det för typ? Jaha, döda kroppar är det där som hänger allt till den. Ett brev också. Aha. Okej, han såg mig. Skynda dig då. Jag tror att han följde efter. Eller han såg mig ju, men... Jag blev lite stressad. Okej, jag kommer dö. Ofta? Han såg mig inte. Okej, jag dog. Om jag hade lite HP alltså. Så det var därför jag dog. Så. Ja, nu har jag kommit. Så, I'm done. Jag ska väl ta alla grejerna först bara.
So. Nej, men varför inte jag svär? Så, ja, den låste där. Så, klara då. Så, nu stänger vi. Då går vi vidare. Sen om man inte kunde ta deras svärd, alltså. Så jävla synd. Det hade varit allvar. Så, allvar så. Vi släcker tror jag. No. Thank you.
Så där är jag lite tyst, för det är jättekonstigt nu. Ja. Ja. Oj, dö Tim. Okej, nu dör du på riktigt. Att han inte slår mig. LOL. Så. Så. Nu smyger vi bort här. Så här får du stå här, kropp. Kolla. Just dum, inte säga till någon. Så. Jag sa till den där vakten som jag bara vet. En plånbok som man har. Ja, som man glömt. Yes, bra. I have the keys.
bra. Following the path of death. Okay. Okej, det verkar inte vara några här. Man kanske får använda vapen typ lite längre fram i spelet. Det tror jag i alla fall jag. Bra. Ja, men där, undrar. Alltså, han sa thief. Eller thief. Eller så här, jag vet inte hur man säger. Ja. Ja, det var inte så värst där. Man kanske får sådana som man hade i handen där, sådana typ sådana pil eller en sådana grej som skjuter pilar.
Ja, då syns vi i morgondagens avsnitt. Då ska jag köra The Thief. Så ni har det så bra nu, så syns vi i nästa avsnitt i The Thief. Så får ni gärna trycka på gilla-knappen och prenumerera-knappen som vanligt. Och sen får ni lämna en kommentar vad ni tyckte eller vad som helst. Så hörs vi i nästa avsnitt, mina gamers. Hej då!